Nationalekonomen Tino Sanandaji hyllas av högerextrema men kallas för troll av vänstern. Hans nya bok Massutmaningen kritiserar den svenska invandringspolitiken och toppar försäljningslistorna med ungefär 1000 exemplar om dagen. Däremot vägrade biblioteken i Ekerö och Botkyrka att köpa in boken vilket skapade upprorstämning på nätet. Och I Ekerö blev stämningen så pass hotfull att väktare kopplades in. Men det få känner till är att Tino själv har blivit överfallen av rasister och att han tycker att sverigedemokrater har lägre IQ. Han säger att det stämmer att han skrivit att SD var ett trash med låg IQ på Twitter, och att det är många som provoceras av det. Han kom själv till Sverige från den kurdiska delen av Iran när han var nio år. Det var delvis på grund av att hans pappa arbetade för ett svenskt pappersföretag och för att han inte gillade det rituella förtrycket i Iran. Tino säger att det främsta skälet till att iranier flyttar är för att man vill ha yttrandefrihet och vill slippa ta på sig slöja. Tino Sanadachi har de senaste fyra åren profilerat sig som frispråkig debattör i invandringsdebatten. Och Den vanligaste kritiken han ser är att han skulle skriva på Avpixlat, något som han ser är fullständigt absurt.